Thank you, Ben. Cameron.
6 down. Mattias, jag tror inte du vill byta. Hallå. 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 Två gula, Mattias. Va? Vad har ont? Har du ramlat eller fick du en smäll? Då ska du inte sitta på den. Ställ dig upp.
Kom igen, kom igen, du orkar Max. Pontus, och så ny löpning Pontus, fram och till banan.